brukade läsa om kärlek, fascinerande. Hur de var galna i varandra, passionerade. Jag ville ha det likadant, men höll det i underlag. Hade tankar om det varje dag, men ändå så redo att let it go. Aldrig trodde jag att något sånt ska hända mig. Jag visste ingenting om vad som skulle komma. Aldrig trodde jag att något sånt ska hända mig. Men jag kunde inte varit längre ifrån sanningen. Har hittat någon, han är lika bra som jag. Det är isen nu och kärlek underbar. Har hittat någon, han är lika bra som jag. Sjunger om honom, en blick och det känns som jag faller om och om igen för dig. Det kommer upp för mig nu. Känns som jag faller om och om igen för dig. Om och om igen. Fantiserar om oss. I varje dag drömmer du en huvudroll. Jag målar bilder i mitt huvud. Oh my love, min fantasi levande. Och jag som tvivlade på att du fanns alls. Första touchen och min oro försvann. Hela världen framför mig i ditt smile. Helt nya känslor, men jag lärde mig snabbt. Har hittat någon, han är lika bra som jag. Det är isen nu och kärlek underbar. Har hittat någon, han är lika bra som jag. Sjunger om honom, en blick och det känns som jag faller om och om igen för dig. Det kommer upp för mig nu.
video, I just wanted something that I could use to protect my hair for a couple of days, and I decided to just show it to you guys. This is my first time adding kinky extensions on my hair with flat twist. Well, I usually do not know how to like add extensions, like braiding hair to my own hair, because they always just fall out, and with flat twist it was quite tricky. So what I did was, at the end of the flat twist, I will make like a braid, like a mini braid, like 2 hand twist of braid, and then put it back to twist and add the extensions. I feel like that would secure the twist from unraveling, the flat twist from unraveling, as compared to just going down with the twist, since I'm not like a professional at twisting my hair. Anyways, let me know what you guys think about this style. Where would you style your hair to? I think it's a very cute, simple, protective style to have on your hair. I think I'm just going to be spraying water, spraying my leave-in conditioner, as well as tying my hair with scarf whenever I'm going to bed, and making sure I protect it well, because when you have flat twists they can tend to get rough really easily. But one trick is to make sure it's secure when you're going to bed, and when you're scratching your hair, be aware of when you're scratching, because sometimes we can scratch our hair and it just messes up the whole thing. But anyways, that's the advice I can give for this style. I've come to the end of this video. If you enjoyed this video, let me know in the comment section below, and I'll see you in my next one. Bye.